flickorna, tjejerna här för vacker sång. Hoppas att det blir roligt dit ni ska. Det var ni som slog på en väg snart. Ja. Vilket datum var det? Då önskar vi er lycka för den resan. Tack. Tack alla ni andra också. Nu är gudstjänsten avslutad. Men då blir det ingen kyrka.